Läget, Leif? Jo, jag har svårt att gå, men annars är det bra. Aj då, är det benen eller knän? Det är mina knän som är... De verkar ha gett upp kampen mot underlaget. Hopp, det var illa. Ja. Vad är botemedlet mot era? Röra sig mer eller mindre? Ja, ja. Rullstol är väl den enklaste lösningen på problemet. Aha. Får man ju dessutom ha starka armar, så det är inget ont som inte har något gott med sig. Det är sant. Såg du kröningen igår? Nej, verkligen inte. Verkligen inte, men eftertryck. Jag hade faktiskt en ingift släkting på plats. Ja, vi behöver inte gå in närmare på det. Jag förstår. Vi ska prata om helt andra saker. Om en liten stund. Jag är inne i kyrkan alltså, under själva kröningen. Jaha. Ja, så det var ingen slarv. Men han är engelsman, ja. Det är så härligt med det, Leif. Du säger att du inte vill prata mer om det, men så gör det ändå. Det tycker jag mycket om. Ja, annars verkar ju konstigt. Nej, det är inget som jag hittar på. Det är en ingift släkting, kan man beskriva honom som. Så egentligen vet du allt om kröningen, men du bara... Nej, jag vet inte ett nickel om kröningen, men jag vet att min dotter som bor i England och är brittisk medborgare sedan en massa år, min yngsta dotter, de satt naturligtvis och kikade på detta i hopp om att de kunde få se den här äldre ingifta släktingen kanske, eller alltihopa, jag vet inte. Men jag tittade inte på det, nej. Jag förstår.